Stor diplomatisk aktivitet. Och imorgon så ska representanter för Ryssland och Ukraina mötas i Paris. Och det välkomnar utrikesminister Ann Linde. Det är väldigt, väldigt bra, och det var också någonting som den tyska och den franska utrikesministrarna har informerat oss om, att man försöker få liv i den process som ska lösa konflikten mellan Ryssland och Ukraina. Läget i området har förvärrats med betydligt fler militära styrkor på plats, och det är något som kan vara nödvändigt i processen enligt utrikesminister Ann Linde. Det är ju naturligtvis så här att om du ska lyckas med diplomati och samtal, så måste du också backa upp det med en trovärdig militär förmåga. Det är därför som Sveriges säkerhetspolitiska linje inte bara är militär alliansfrihet, utan också backas upp av ett mycket starkt försvar och samarbete med andra länder. Och det är precis det vi ser nu. Men jag understryker att vi vill ju komma fram till en diplomatisk lösning, men vi tänker inte stillatigande se på när det är upprustning från Rysslands sida. Sveriges utrikesminister Ann Linde.